Sockertoppen för Simon och hela familjen är som 4 dagar julafton mitt i sommaren. En jätteenergikick för precis. Att orka med resten av året. Han får vara normal och vi får träffa andra föräldrar. Det betyder jättemycket. Jag tror att det är en glasögonöppnare. Jag tror att det är helt fantastiskt det de får vara med om. Jag tror inte att jag kan berätta hur betydelsefullt det här är att vara ungdom, diabetiker, ha diabetes typ 1, bo i Sverige eller Norge, möta från hela landet, möta från andra länder, möta från andra åldrar, kön och ha det här gemensamt. Och jobba så mycket med så många andra saker, fullt upp från morgon till sena kväll, så att man kanske på ett sätt glömmer bort diabetes. Man liksom bara, man bara kör fast att man också har sin diabetes. Och när vi fick höra talas om Sockertoppen så tänkte vi, det kan inte vara sant att det finns ett läger som faktiskt är positivt, att man inte sitter i en självhjälpsgrupp och pratar om hur svårt allting är, utan snarare precis tvärtom. Du kan göra precis det du vill, men du måste planera lite och du behöver fixa. Egentligen måste vi ju alla det, men inte på samma sätt. Och att få den boosten, och det var därför vi sökte. Sen hade vi ju flaxen att komma med. Och vi såg ju också vad det betydde för honom. Det ändrade hans liv, kan jag säga. Och nu blir jag jättekänslosam. Men Robins historia ändrade hans liv till att förstå att jag kan faktiskt påverka. Jag kan göra någonting själv. När Simon blev sjuk, så det första jag googlade på, det var längdskidåkning och diabetes. Och vem dyker upp då? Det är ju Robin. Det gav oss hopp om att Simon kunde få göra det han tycker är roligast med sin sjukdom. Så jag tror Sockertoppen ger en känsla av att inte vara annorlunda, att få vara som alla andra. Det är normalt, jag är normal här. Vi har varit med 1 år tidigare på Sockertoppen och det gjorde all skillnad. Från att våga ta plats i skola och våga ta ansvar för att jag mår inte så bra idag, eller jag mår dåligt idag, eller jag mår jättebra idag, men det kan svänga. Och förklara, instruera pedagoger när man går på högstadiet. Vi har träffat många vänner, både vi föräldrar och barna också. Det är viktigt, jättebra. Sockertoppen betyder mycket, att se andra. Och få skratta, tror jag. Det utanförskapet som man upplever i samhället och okunskapen som är så fruktansvärt stor, det slipper man här. Här är han bara glad. Vi hör ingenting ifrån honom egentligen överhuvudtaget, från det att vi släpper honom. Så det blir bra. Och det allra viktigaste Sockertoppen gav oss, det var att våga visa känslor. Våga säga ifrån när man inte mår bra. Så vad vi gör är att vi har vi brukar göra en fiktiv linje. Och så säger vi, hur är det idag? Nej, det är inte bra, det är skit. Ja, men var på linjen? Är det liksom psykolog som vi fick fantastisk hjälp av på diabetesmottagningen? Eller är det bara kompisar? Eller gå in på rummet en stund själv? Eller var på skalan är det? Och då kan han säga, nej, idag är det faktiskt, jag bara var själv. Eller jag skulle behöva att ni hjälper mig idag, för jag orkar inte mer. Och då tänker vi att har vi den kommunikationen, och det är tack vare Sockertoppen. Det är tack vare allt som sprider, allt positivt, alla samtal, alla grupp, undervisningar, all positivism. Så vi tackar av hela vårt hjärta för att vi har haft turen och förmånen för att komma med.